Head-up-displayen fälls upp när motorn startas. Och fälls ner när motorn stängs av. Head-up-displayen projicerar en högupplöst färgbild i förarens synfält. Utan att föraren behöver flytta blicken från vägen kan föraren se kör- och navigeringsinformation från instrumentpanelen och multifunktionsdisplayen. Meddelandena på displayen är lätta att förstå eftersom bara symboler och bilder visas. Upplösningen på informationen som visas på head-up-displayen kan justeras från multifunktionsdisplayen.